35 gram, so har vi förenklar vi först a. Vi har 7x, subtraherar med 5, i parentes, subtraherar med 2x, subtraherar med 10, i parentes. Då har vi positiv här, så vi kan få bort bara 7x, subtraherar med 5, och den här vi måste multiplicera in, så har vi negativ 2x. Och sen vi har negativ och negativ, blir det positiv 10. Och då har vi 5x, och där är 5. Den och den blir 5. Okej. Och sen b, skulle vi göra med b. Beräkna uttryckets värde när x är lika med 1. Så har vi 5 multiplicerat med 1, och där är 5, är lika med 10. Vi kan naturligtvis räkna också innan vi sätter in, innan vi förenklar, så har vi så här, 7 multiplicerar med 1, subtraherar med 5, och sen vi har minus i parentes där, 2 multiplicerar med 1, subtraherar med 10. Så har vi 2, subtraherar med, den här är 2 minus 10, negativ 8. Så har vi negativ och negativ, blir det positiv, så 2 adderar med 8 är 10. Så vi fick samma.